Hej och välkomna till ytterligare en video där vi pratar om seasons och har tagit screenshots av streamen som var Seasons Expansion Pack Developer Talk på Twitch. Det står där nere, så det är därför jag vet att det var så. Anyway. Och ja, där nere så kan ni ju se exakta tidpunkten när jag tog en screen och vad jag hade för batteri i min laptop. Väldigt viktiga saker. Anyways, let's get into it. Jaha, Majestic Games har skrivit I'm scared to watch. Varför? Varför? Men kolla! I förra videon så pratade jag om Create a Sims. Gå in och titta på den om ni hellre vill titta på kläder och så. Men nu handlar det om gameplay. Nu gick de äntligen in i spelet och kolla, liksom, även fast jag tror att det är det höst. Är det sommar? Jag vet inte. Jag tror att det är höst. För kolla träden, de är så här. Jo, det är höst. De körde höst. Och träden är röda och gröna. Nej. De är färger. Alltså, okej. Okay. Jag spelar in det här på morgonen, okej. Okay? Och jag är ungefär, alltså man kan väl säga att min morgonkaffekopp är halvfull. Man kan ponder the fullness of the cup. Kolla himlen. Look at the sun, som någon skrev här. Men, alltså, de har jobbat så mycket med liksom så här environmentals. Alltså, de har gjort så mycket så att spelet ska se fint ut. Det är himlen. De har ju en sån här haze. Alltså, jag vet inte, vad heter det på svenska? Det är så här dimma liksom, som är längre bort. För att det ska bli lite så här suddigt, för att det ska se bra ut även fast det inte är fantastiska texturer. Och alltså, det är smart för att prestandan ökar. Och de har gjort det så att det ser så fantastiskt bra ut. Nu måste jag trycka på rätt knapp här. Så, här kommer kalendern. Jag vet inte om vi fick reda på så jättemycket mer än vad vi redan har kunnat lista ut från, ja, från tidigare screenshots och så här. Och jag hade lite svårt att ta screenshots för att jag hade stora streamen på tvn. Stora streamen? Ja, den var stor för att den var på tvn. Jag hade streamen på tvn och på laptopen samtidigt. Och streamen på laptopen där jag kunde ta screenshots, den var lite före tvn. Där jag dessutom hade ljudet från. Så att när jag såg någonting coolt på tvn så var det liksom för sent att ta screenshots på laptopen. Jag blev lite bättre senare på det. Plus att det switchade att det var att laptopen var efter tvn och det tyckte jag var fantastiskt bra. Men, ja, så bear with me here. I alla fall, så ni ser de här ikonerna här med någon liten. Att det ser ut som att här jobbar vi. Där kan man hovra över och så står det så här vilka som är upptagna. Eller ja, i och för sig, de satte pilen bara här. Så står det så här busy. Tonåringen är tydligen upptagen. Och det här, ja, åh! Jag såg det nu. Jag hoppas man kan ställa in det här. Det kan man nog inte. Åh nej! För jag såg ingen sån inställning. Veckodagar! Veckan börjar med måndag, inte söndag. Alltså jag bara, det här är ju helgen. Nej, för det är fredag. Oh. Det kommer störa mig. Jag hoppas de kommer fixa det. Jag måste twitcha till dem. Och säga, skynda er, fixa. Vi i Sverige klarar inte av det här. Jag vet inte hur det är med er i och för sig. Men alltså för mig, alltså, det är när kalendern börjar på söndag, då blir jag knäpp i huvudet. Jag blir förvirrad. I alla fall, hon har väl, jag vet inte vem det är som är upptagen här. Men det kan ju vara någon annan i familjen som jobbar, eller sådär. Eller så är den här symbolen alltid här, för jag såg aldrig att den inte var där. Men om man hovrar över i alla fall så ser man vem som är upptagen. Och här visar ju en så här, holiday. Och man kan ha både holidays och events, man kan ha flera events på samma dag. Och då är det bara att ta add event här och då kan man ställa in vilken tid det ska vara.
Men det är den som är först som visas som symbol här ute. Så att ni vet hur det funkar. Så där. Nu får jag kanske prata om någonting annat. Ja, för här tog de så plan event. Och då kan man ju ta, den börjar klockan 6. För de hade någonting på dagen redan. Så då kör man, kolla vilken fint namn på familjen de här. EP05 Climates Full Residence. Det är familjens namn. Ja, för här ser vi inställningarna. För jag tror inte det är så mycket mer att prata om här. Det är precis vanliga plan event. Bara det att man får välja tid först. Så det. Och Dag har ju redan valt. Jag går åt fel håll. Däråt. Jag har alla de här bilderna på Google Photos. Så jag måste trycka vänster för att komma senare. För att de är ju sorterade. Så jag, det går säkert att sortera om dem. Jag har inte brytt mig. I alla fall. Här är inställningarna. Man kan väl ställa in hur lång säsongen ska vara. Och så varning. Om du ändrar säsongslängden så kan det remove or alter the calendar positions of your holidays and events. Aha, så att om jag har ställt in på typ 4 veckor och sen typ vecka 3 i vintern så har jag satt jul. Då, och sen ändrar jag till 7 dagar. Då klipper de väl bort allting som händer efter 7 dagar antar jag. Skulle jag tro. Rain options. De pratade om det, jag hann inte alls med, så nu ska jag läsa vad det står. Rain and thunderstorms, rain, none. Okej. Okay. Jaha, så att jag tror man kan stänga av åskväder. Och man kan stänga av regn också. Varför skulle man vilja göra det? Vi har ju väntat i 4 år på att det ska bli regn. Why? Ja, någon kanske vill göra det. Sen finns det snow options också som man inte ser här. Jag lyckades nog inte ta ett screenshot på det tror jag. Det är väl något liknande kanske. Vi får gå tillbaka till streamen senare och kolla vad det kan vara. Så står det enable temperature effects on sims. Aha. Och så kan man stänga av det för man inte vill att de ska frysa till döds. Och så, I guess. Jag kommer ha allting det här på, så vi kommer inte bry oss om vad som händer om man stänger av det, för att why would we do that? Jag antar att om, alltså det är fint att de ger oss valet ifall det är så att någonting börjar störa en eller någonting sen, eller att man kör någon så här speciell storyline där de, ja, mina simmare är älvor som inte kan dö av kyla. Jag bestämde mig för att inte ha de här på mig. Sen lyssnade jag på någonting mellan videorna och sen har jag haft dem på mig. Konstigt. Oj, nu låter det ju helt konstigt i mitt huvud. Sånt man får höra när man tittar på videos. Så där, här är en till screenshot när jag nog försökte ta screenshot på någonting som försvann precis. Men vi kan ju bara kolla att det är så himla fint. De här girlangerna. Åh, det var fint. Jag undrar om det var ungefär nu de visade det. Jo, det var det nog. Jag tror jag missade helt att ta screenshot på det. Men man köper en sån här låda. Den står här. Där den. Som man kan ställa på vinden eller någonting. Och så har man val så här att dekorera. Och så kan man ställa in vad man ska ha för girlanger på staket och på andra kanter på huset. I like it. Jag undrar så här, för det finns ju andra saker som man kan liksom sätta upp som finns i byggläget eller så här, köp buy mode. Jag undrar ifall man kan på något sätt ställa in att de inte syns när när det inte är den högtiden, alltså, eller ja, I don't know. Han har inte kollat så noga på valen. Jag tror jag fick en screenshot på det senare. Här har vi höst och att det är en vattenspridare på hösten. När de gick in i vinter så var det en kiddie pool här. Då var de så här, av någon anledning har vi det ju. Som om den skulle försvinna. Alltså jag blir så här, vad har de gjort för magiska grejer? Vi kommer ju, alltså även fast de drog över 40 minuter tror jag
minst. För de bara säger, det gör väl ingenting. Den här gurun ska gå iväg, men vi kan väl dra över. Och även fast de hade gjort det så kändes det som att de inte hade visat allting som de ville visa. Alltså de bara såhär, nej men jag har mer att visa. Ja men vi hinner inte. Och det var 2 timmar och 40 minuter. Och de hann inte visa allting. Så att alltså den här expansionen, det är verkligen en expansion, hörni. Alltså åh, det kommer bli så bra. Tydligen kan man kratta upp de här löven och få lövhögar. Och det är ju bra att göra. Just det, cook a grand meal. Det är en av traditionerna. Och då kan man tydligen göra de här sakerna. Grand breakfast, ham dinner, fish dinner, tofurkey dinner eller turkey dinner. Och här kan man se att man kan använda olika ingredienser. Om man har dem så blir det billigare. Any mushroom. Får vi flera olika svampar? För att jag tror att vi bara haft champinjoner hittills. Mm. Eller jag tror att de bara hetat mushrooms till och med. Alltså vi kommer få massor med nya... vi har massor med nya harvestables, växter och grejer. Och jag är väldigt exalterad över det. Så att när, men Simguru Grant gjorde en poll. Vad vill ni ha i en nästa expansion? Så här, och så fanns det ju så här harvestable. Och jag var så här, vi kommer få så häftigt system med seasons. Så jag röstar inte på den. För att vi kommer redan ha det. Vi kommer ha massor med saker som vi kan skörda och ett bättre system. Bäst att rösta på någonting annat. De visade inte trädgårdsskötsel förrän i slutet av videon. Och jag skrek hela tiden när det var en halvtimme kvar. Jag bara, gardening! Men jag fick se det till slut, i alla fall. Här håller de på med en tradition. Vi har sett det förut. Är det någon ny... Så jag vet inte, det känns som att vi har sett alla de här make resolutions. Nice. Alltså, det kommer ju bli så kul att spela med de här. Och för det, alltså, så många nya interaktioner för att kunna göra alla de här grejerna. Mischief spirit, open presence, party spirit. Vad kan det menas? Polar bear plunge är ju att man badar på vintern i poolen. Remembrance, romantic spirit, spooky spirit. Undrar vad det här betyder. Kommer det en spöke då? Kanske. När kommer det? Det är mindre än en vecka kvar, hörni. Det är så bra. Streaking, tell stories. Sports-tv. Ska de sitta och titta på tv? Thankful spirit. Trick or treat. Alltså det här, det betyder ju att vi kan gå och göra någon form av trick or treat. I guess. Jag är inte så exalterad över det, för det är en grej som jag aldrig har gjort i verkligheten och inte vill att mitt barn gör. Precis som min mamma inte ville att hennes barn skulle. Så fast när jag var liten så fanns det inte Halloween, utan det fanns bara påsk. Watch Romantic TV. Så, alltså finns det alla tv-kanalerna eller? Water Fun. Alltså det är inte helt klart vad de här grejerna är, så det är liksom fortfarande spännande. I just want a picture of a good dang hot dog. Okej. Okay. What? Jaha. Anyways. Här, dekorationerna. Decorations. Man kan alltså välja att sätta saker på de här kanterna som man kan sätta här uppe. Jag brukar inte kunna bygga de här. Jag brukar inte vara så bra på det. Här kan vi notera att här är det en kant. Som hur man nu får dit den. För att jag brukar inte få dit dem när jag vill ha dem. Men här är det en annan kant av något slag. Och den har inte samma dekorationer som den här. Faktum är att de inte har några dekorationer där på. Undrar hur det funkar? I don't know. Och här är det gelanger. Så här. Ja, här är den här lådan. Och man trycker på den. Och det fanns lite olika val. Jag hoppas jag lyckades screenshotta det. Jag försökte. Lyckades nog inte. De la till en ny holiday och jag var så här, ja men vi har sett det här. Air grievances. Alltså har ni sett Honey Boo Boo? När de har någon så här Even Steven grej, de sitter runt
eld och sen så eldar de upp varandras grejer och säger så här: du var dum mot mig, men jag tar den här grejen som du tycker om och eldar upp den och nu är vi even Steven. Det var så konstigt. De eldade upp Pumpkins Serious Shirt. Jag tyckte det var jätteelakt. Alltså det var inte okej. Okay. Tyckte inte jag. Anyways. Uh-huh. Jag tittar här. Nu kom det från Pixelaid för livestream, så ni kan ju gå till honom och kolla på den. Det kommer jag göra. Art and music spirit, vad heter det? Appreciate an object. Vilken som helst. Eller? För att alltså jag tänkte så här, om man jag tänkte naturligtvis direkt så här med holidays att aha, jag kommer skapa en kult. Och de kommer ha jättekonstiga religiösa saker för sig. Eller en sekt, eller jag vet inte, de kommer göra konstiga saker i alla fall. Det var det första jag tänkte med de här. Och då är det ju jättebra om de har något så här, du vet, heligt objekt, träd eller någon staty eller eller bara någon annan grej, jag vet inte, får se vad det är. Då, om man kan ställa in vilken, fast det, alltså hur ska man kunna göra det? Men man får väl bara, eller så är det bara att man ska vara tacksam för. Men när jag spelar, då kommer det vara ett speciellt objekt som alla ska uppskatta. I alla fall, art and music spirit. Vadå spirit? Vad vill de att jag gör? Attempt holiday ceremony. Attend holiday ceremony. Vadå för ceremoni? Är det när man offrar en get eller? Jag ser inte goat offering. Någonstans. Ja, det är så mitt huvud funkar. Baking. Barbecue. Åh. De kommer ju ha så här traditioner att åka till Grand Falls typ jätteofta och göra saker, mina simmar. Så de kommer bli lite ruinerade på resor dit. Ja, de kommer köpa tält för att ha råd. Cleaning. Countdown to midnight. Vårstädning då förstås. Jaha. Och så kan man ha nyår. Dekorera. Ja, men det är fint. Drinking. Jag vill scrolla in här, det går inte. Ha. Och sen så är det någonting med ägg. Och träna och någonting. Och här är Father Christmas. Och här är ljus. Ja, jag får nog avsluta den här videon snart. Men inte än. Inte än. Lite mer. Här har de krattat ihop en lövhög i alla fall. Och nu bestämmer de sig för att, jag vet, vi hoppar ner i den här lövhögen och har lite rajtan tajtan. Och jag tror att det får avsluta den här videon ändå, även fast vi inte är färdig med hösten. För jag är färdig. Men de blev väldigt små i den här lövhögen kan jag tycka. Och här ser ju lövhögen lite bättre ut än vad den gjorde tidigare. De kanske har rättat till den sen de gjorde trailern. För att i trailern så såg den förskräcklig ut. Men nu tycker jag att den ser okej ut. Är det bara jag eller? Vad tycker ni? Har de gjort något? De kanske bara krispar till den lite grann. För att det ser ut som samma textur, men nu ser texturen bättre ut. Så tills nästa gång vi ses. Ha det så bra så länge. Och se upp för snöstormar. Hejdå!